39, vilket tal i vårt talsystem svarar 1 0 1 0 1 0 2? Vi ska omvandla den till 10, betyder det. Vi har basen 10. Det vill säga, här är det 2 upphöjt till 0 och sen fortsätter det. 1, 2, 3, 4, 5. Så blir det 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 5 och därmed 0 multiplicerat med 2 upphöjt till 4 och därmed 1 igen då multiplicerat med 2 upphöjt till 3 och därmed 0. Multiplicerat med 1, nej, multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Och sen 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 1. Jag skulle kunna sudda lite där. Det räcker inte. Och därmed 0 multiplicerat med 2 upphöjt till 0. 10. Okej, så den här är 32. Och den här är 0. Och den här är 8. Och den här är 0. Och den här är 2. Den här är 0. 10. Så har vi 32 plus 8, det är 40, 42. 10.